God morgon och varmt välkommen till en presentation av BT Consulting Groups tredje kvartal 2025. Jag heter Katarina Lundqvist och jobbar med kommunikation och IR här på BT. Och jag kommer strax lämna över till Martin Stenström som är VD och koncernchef. Vi kommer precis som vanligt ha en liten frågestund på slutet där ni gärna kan ställa frågor genom att skicka till ir@bt.se eller så fyller ni det lilla formuläret som finns här in till sändningen. And shortly after this presentation, we will also publish a subtitle version on our homepage. Så med det sagt så är det dags att dra igång. Så jag välkomnar dig Martin. Så mycket Katarina. Ja, då är vi lite... Vi presenterade ju igår att nyheten då att jag kommer att sluta som vd och Daniel Julin tar över. Så jag tänkte att vi skulle börja med det. Och jag har ju varit här då i 8 år, varav som vd de senaste 1,5 åren. Och jag ser fram emot nu att trappa ner mitt operativa arbete och gå in i lite mer lugnare takt. Så det finns ingen drama bakom det här utan det är på helt eget initiativ och det passar mig bra i den fas jag är i livet nu efter 40 år i IT-branschen. Framöver kommer jag försöka ägna mig kanske åt något styrelseuppdrag så får vi se. Men som min efterträdare har ju då styrelsen utnämnt Daniel Julin. Han har ju en lång och erfaren ledare med bakgrund inom management consulting, detaljhandel och digitalisering. För närvarande är han vd för ett bolag som heter Order Impact som är en svensk tech-startup. Och han har ju också varit sedan 2,5 år styrelseledamot i B3. Det gör ju att han har en stor kunskap om B3 och på det sättet kan snabbt komma in i vår verksamhet. Daniel har en civilingenjörsexamen, industriell ekonomi och organisationsfråga. Så han kommer då ta över från 1 februari och till dess är jag vd. Och vi kommer då naturligtvis att säkerställa en mjuk transition så att det här går smidigt och bra. Och jag ser detta som en väldigt positiv utveckling. Jag tror det är bra och nu och efter många år här få in någon med lite externt perspektiv. Det om det. Då brukar jag ju normalt sett inleda med lite grann om vår kultur och så den här gången också, även efter den här informationen om vd-byte. Ja, en del av vår kultur är att vi vill vinna. Detta gäller både i affärer och för att öka lönsamhet och tillväxt. Men även andra utmärkelser ser vi som bevis på framgång. Och de senaste månaderna har B3 fått flera utmärkelser som bekräftar styrkan i vårt varumärke och vår kultur. Till exempel då så mottar vi nyligen pris från Karriärföretagen där Pernilla Brolin tillsammans med Katarina Lundqvist utsåg till årets Employer Branding-personer i Sverige. Vi har också varit nominerade till Site Vision Awards för digitala lösningar tillsammans med våra kunder. Vårt dotterbolag Rebel & Bird är nominerat till Svenska Designpriset där vinnare ska koras ikväll så vi håller tummarna för det. Hoppas att vi vinner ett pris där. Ja, dessa erkännanden ser vi som ett starkt kvitto på engagemang, kreativitet, hög kvalitet och den starka kultur som präglar B3 som vi då tycker är väldigt, väldigt viktig. Ja, lite mer Q3-resultat. Men innan vi går in på Q3-resultatet. Ja, då 3 saker som jag vill att ni kommer ihåg från denna presentation. 1. Vi har fortfarande en utmanande marknad, men en liten ljusning kan anas. Det är fortsatt blandade reaktioner från kunderna. Men nu tycker jag det är mer positiva än negativa signaler. Så en vändning anas. Vi fortsätter jobba stenhårt med att förbättra tillväxt och lönsamhet. Både genom att höja intäkt genom bättre debitering och höja våra priser, börjar vi läge för det nu. Men också rekrytering. Men också fortsätta med att anpassa våra kostnader till lägre omsättning. Det är ingenting vi har stoppat med. Och 3 då, vi är helt övertygade om att vi är på rätt väg och att vändningen kommer. Och vändningen kommer då att visa sig i våra resultat framöver, även om det kanske tar några kvartal innan vi ser det skarpt i våra böcker då. Med det sagt kan vi gå till Q3-rapporten då. Ja, omsättningen stiger med nära 4% tack vare våra förvärv, men organiskt då backar vi med 3,4%. Detta beror ju på, som jag nämnde tidigare, då, ett fortsatt utmanande marknadsläge och en lågkonjunktur för konsultbolag som ännu inte helt släppt greppet om marknaden. Och det delar vi nog med hela konsultbranschen tror jag. Lönsamheten är inte tillräckligt bra, men ökar något lite från förra Q3 till 5%. Då ska man då notera att om vi tittar på den justerade EBITDA så är den lägre än förra året då vi hade stora one-off saker i Q3 2024. Så det är väl en blandad bild kan man säga. Nu har vi då, tror vi så pass mycket på marknaden
Så nu fokuserar vi mer på rekrytering än tidigare och med fokus för att nå positiv nettorekrytering. Vår ambition är att vi ska nå det redan i år, i Q4, som enskilt kvartal då. Det kanske vi inte gör, men vi kommer definitivt att ha det med oss in i nästa år. Vi har en ökning av vår debiteringsgrad, men det ska vi då tillskriva Polen och i Sverige är den då bara marginellt förbättrad. Ja, och som sagt tidigare, marknaden är fortsatt osäker, men vi lyckas med att ta nya affärer trots det. Ja, från den här mer detaljerade bilden plockar jag fram följande fakta. Om vi tittar på year to date så har vi en omsättningsökning på över 12% och en något förbättrat EBITDA till 6,3%. Men som tidigare sagt, det är långt ifrån tillräckligt förstås. Vi vill också förtydliga varför vi kan ha ett ökat genomsnittligt antal medarbetare och samtidigt ha en nedgång i antalet medarbetare end of period. Kan ju tycka lite bakvänt. Detta beror på att vi konsoliderade in Polen i september förra året och därmed fick en avsevärd höjning. Därefter har vi som koncern tyvärr backat antal medarbetare, vilket vi ser som en av våra största uppgifter som du att vända trenden på, att komma tillbaka till positiv nettorekrytering. Mer om det senare då. Ja, och så Polen då. Som ju alltid brukar vara ett stort glädjeämne. Det är det fortfarande, men tyvärr har vi då en negativ tillväxt nu i Q3 och minus 16% blir det här kvartalet. Och i year to date har vi då minskat 7%. Det pratade vi om förra kvartalsrapporten också. Det beror på att Polen har tappat ett par internationella kunder och de har ännu inte lyckats hitta nya uppdrag för dem. Polen jobbar ju väldigt mycket med projekt och projekt kan då bestå av 5 till 15 konsulter så det kan gå fort upp och ner. Sen är ju lönsamheten imponerande och fortsatt väldigt bra, men ebit över 10% i kvartalet. Vi räknar ju med att tillgången är tillfällig, men troligen får vi väl vänta några kvartal innan vi kan se en vändning uppåt igen i siffrorna. Marknaden i Polen är nu tuffare än tidigare, med färre projekt på marknaden, vilket leder till högre konkurrens och marginalpress, vilket då BT Polen möter med att försöka hitta mer projekt utanför Polen. Och det har de stora möjligheter med många intressanta prospekt här nu ute. Vi stärker också säljteamet i Polen med mer senior kompetens, då det visar sig att kunderna nu när det är tuffare marknad kräver mer av säljpersoner i avseende av teknisk och kommersiell kompetens för att vara relevanta. Det har visat sig då haft framgångar med att flera nya ramavtal är tecknade som kommer att öka orderna längre fram. Vi kommer att prata om det lite senare. Satsningen på cybersäkerhetstjänster som drogs igång i början av året har givit frukt med en strategisk affär på ett e-handelsbolag. Och även inom AI-området visar BT Polen framfötterna med att leverera en AI-lösning till ett svenskt företag, men som levererar tjänster både i Sverige, Danmark och Belgien. Så jag tror att Polen snart är tillbaka på tillväxtspåret. Och så har vi Norge. Vår senaste tillskott till internationell verksamhet. Vi gläds ju åt tillväxten på 22%, vilket är ju en positiv indikation att vi är på rätt väg. Q3 är lönsamhetsmässigt dåligt kvartal och så även förra året. Detta beror på hur man i Norge hanterar semesterutbetalningarna och är i linje med förra året. Det är ett strukturellt sak som skiljer oss mot Norge i Sverige. Jag tycker att underrubriken sammanfattar väl situationen. Turnaround startat och vi har ett positivt momentum i Q4. Det är precis så vi är. Vi gör flera viktiga satsningar i Norge som vi pratade om i förra kvartalsrapporten med strategisk rekrytering inom försvarssektorn och rekryteringsverksamheten. Och under kvartalet har vi då växt mer inom försvar och säkerhet med ett strategiskt partnerskapsavtal och anställning av ytterligare en nyckelperson. Väldigt hög aktivitet och sätter flera nya affärer och som sagt då, vi har momentum och bra ingångsfart i Q4. Ja, den här bilden visar ju våra intäkter fördelas jämfört med förra kvartalet 3. Och som vi då ser så behöver vi nu öka antalet FTE i takt med en förbättrad marknad. Den negativa effekten av det minskade antalet konsulter har i stort sett varit oförändrad jämfört med föregående kvartal. Intäktstillväxten under Q3 drevs huvudsakligen av förvärv och konsolideringar. Polen konsolideras som koncernbolag den 1 september 2024, vilket innebär att verksamheten bidrar fullt ut under Q3 i år, men endast delvis under motsvarande period föregående år. Så fokus framöver är att gå från nettoutflöde av konsulter till nettoinflöde, vilket då naturligtvis kommer leda till ökade intäkter och det är också vår plan då. Debiteringsgrad.
Vår debiteringsgrad är ju stabil, men den är ju fortfarande för låg. Och vi förväntar oss ju och kräver att den ska bli mycket, mycket bättre. Q3 är ju normalt en dåligt kvartal när det gäller debiteringsgrad. Men när vi tittar då på någon slags normaliserad debiteringsgrad så är vi långt efter ändå. Alltså i Sverige ser vi som normaliserad debiteringsgrad för Q3 ungefär 83%. Och här ligger vi ju på 79,6%. Det vill säga, vi kan se det som så att vi har stort utrymme för förbättringar framåt, vilket vi också räknar med ska hända. På koncernnivå ligger vi på 81,7 och även där kan vi bättre. 85% i vår bedömning att en normaliserad debiteringsgrad är på koncernnivå för kvartal 3. Samtidigt då som vi räknar med att debiteringsgrad ska öka, tack vare mer uppdrag, så har vi ju gått in i en mer offensiv fas för rekrytering, vilket kan leda till att vi får ett ökat antal obelagda i uppstartsfasen av rekrytering. När vi anställer folk så är det ju inte alltid att de får uppdrag första månaden. Men vi prioriterar fortfarande ökad debiteringsgrad, men vi behöver framförallt öka antalet konsulter. Ja, den här så kallade bubbeldiagrammen, den har ju varit med i flera kvartalsrapporter tidigare. Och om man då jämför det här bubbeldiagrammet med förra kvartalets bubbeldiagram så har det inte hänt mycket. Utan det är ungefär samma. Vi har problem med att få tillväxt i våra dotterbolag. Vi jobbar stenhårt genom att höja lönsamheten inom kostnadskontroll och öka intäkterna genom att höja debiteringen. Och sen då få igång rekryteringsmotorn igen. Som ni ser då att det är få av våra bolag som klarar att ta tillväxt i den tuffa marknaden detta året. Vi ser ju att det kommer att vända framöver då. Och vi fortsätter att effektivisera oss genom att bilda större enheter och på det sättet få bättre effektivitet. Så inte så mycket nytt här kan man säga. Fit for Growth, det är ju två delar. Dels är det ju då det vi kallar tillväxtinitiativ och sen är det kostnadsprogrammet. Vi börjar med tillväxtinitiativet. Och här är lite nytt då. Nu, som jag sagt tidigare, nu går vi in för en fas där vi då ökar trycket på rekrytering. Ett nytt rekryteringsinitiativ har startat för att stärka nettotillväxten primärt i Sverige då. Vi omprioriterar vår tid som bolagsledning att fokusera på att öka rekryteringen helt enkelt. Vi kan fortsätta se till att vi har hög debitering, men nu är fokus också att fylla på med fler medarbetare. I Norge gör vi massa bra saker som vi hörde tidigare om och dessutom då utvecklar vi tätare samarbete över landsgränserna, både från Sverige och från Polen, där vi vill samarbeta mer och sälja mer tjänster primärt till Norge från Polen och Sverige. Och glädjande nog så är vi också på gång att etablera en position inom försvarssektorn med stark potential och positiv utveckling förstås, som samhällsläget är. Än så länge är det ju väldigt, väldigt liten del av våra affärer. Så vi kom fram till att vi har nu som koncern 3% av vår omsättning på försvarssektorn, vilket är jättelite. Men det växer snabbt. Så vi ser ju att det här är en tillväxt, ett nytt tillväxtområde som vi kan utveckla inom. Vi använder ju AI själva då. Och vi har ju byggt 2 verktyg då. Salesflow som är ett sätt att automatisera försäljning av mer förfrågningar och CV-coach som ett sätt att få våra konsulter att skriva bättre CV. Det här är på riktigt och det visar ju styrkan i AI. Att vi kan använda det och vi kan ju också då göra det för våra kunder. Sen har vi lanserat en paketering av ett erbjudande åt AI-agenter som jag ska prata lite grann om på nästa sida. Ja, AI-agenter, det har ju pratats väldigt mycket om det länge och det finns ju ute. Vi ser att vi kan hjälpa kunderna att nytta av AI-agenter som gör att kundernas verksamhet blir smartare. Och därför tänker vi att vi nu lanserar en paketering av våra tjänster som gör det lite enklare att köpa av oss. Vi var ju tidigt med att investera i kompetens inom AI. Vi investerade ju över 100 000 timmar förra året. Vi har hjälpt flera kunder redan. Så det här är inte så att vi inte har gjort det utan vi har hjälpt kunder, riktiga case med det här. Men vi ser också en starkt ökande efterfrågan inom området AI-agenter då. Och nu är agenttekniken så bra så att den går att lösa verkliga affärsproblem och på det sättet öka kundernas lönsamhet och konkurrenskraft. Det kräver dock fortsatt att man gör rätt analys och en AI-agent är rätt lösning. Det passar inte för alla uppgifter. Och genom att göra den här paketeringen av AI-agenter kan kunderna öka servicegraden internt och externt, öka effektiviteten och skalbarhet och öka kundvärdet. Och för oss B3 då så breddar det vårt erbjudande och marknadsför oss och stärker oss på det sättet som en ledare inom AI-området. Och vad vi kan erbjuda då, det är ju strategi och behovsanalys, identifiering av processer och workshops.
utveckling och implementation, utformning av skräddarsydda AI-agenter och interaktion med befintliga verktyg. Och vi kan träna och finjustera, alltså anpassa de här AI-agenterna som lär sig kundens ton, rutinerna och prioriteringar. Och sen förvaltning och support så att vi kan se till att det här fungerar och vidareutveckla i takt med att verksamheten förändras. Så där tror jag att vi kan öka våra intäkter på AI och hjälpa våra kunder ännu mer med det här. Då kommer vi in för den andra delen på Fit for Growth, cost savings. Där har vi nått vårt mål. Allting vi sa att vi skulle göra är gjort. Och vi kommer att få effekten på sänkta kostnader här under nästa halvår. Vi har ju lyckats då att sänka våra omkostnader minst lika bra som omsättningstillväxten har gått ner. Så vi är nu väldigt väl rustade för tillväxt med en effektiv och mycket linare organisation. Vi räknar ju nu att kunna växa bolaget en bra bit utan att addera mer overheadkostnader, vilket ju förstås kommer att visas på ett stärkt bottom line framöver då. Ja, och alla beslut som behöver tas för att nå målet är tagna och nu går vi då i det kallar vi harvest period där våra kostnader går ner i takt med att beslutet får full effekt. Så far väldigt lyckosamt program. Ja, lite grann om kunder då och varit inne på de ämnena tidigare. Vi har ju trots en tuff marknad så att många framgångar på marknaden med bland annat nya ramavtal. Och då nämnde jag tidigare att Polen har tecknat nya ramavtal och de har då ett ramavtal med ett av Polens största telekomföretag. De har också tecknat ett avtal med ett USA-baserat bolag för mjukvaruutveckling och digital produktutveckling. Och som jag nämnde tidigare så har vi tagit framgångar på Saab inom försvarssektorn. Då har vi en snabb tillväxt från väldigt låga tal då i och för sig. Arbetsförmedlingen jobbar vi mycket med och där har vi fått mer affärer där vi då tillhör olika roller som systemutvecklare, Scrum Master och teknisk automatiseringsledare. Regionerna i Sverige är fortfarande en sak som vi växer på och här har vi då levererat flera nya positioner till Karolinska Universitetssjukhuset. Och vi har ett bolag som är fokuserat på upphandlingskonsulter och de har gjort en bra affär med Alecta Fastigheter där de ska hjälpa till med upphandlingskompetens. Och inom bank, finans och försäkring då, som är vår största sektor, har vi också tagit nya affärer inom systemutveckling, verksamhetsanalys och informationsmodellering. Och på nätverksområdet, så vi också har ett specialistbolag, har vi tagit nya affärer på en av Sveriges största statliga myndigheter. Och sen har vi vårt bolag som håller på med Site Vision. Och där ramlar det alltid in nya affärer och nu har vi tagit en affär på Hogas, Nacka Energi och Mälarenergi med flera. Då kommer vi till avslutningsbilden då, för att summera. Vi har haft tillväxt på nästan 4% trots fortsatt mycket utmanande marknad. Vår EBITDA går upp till 5%, men vi är långt från nöjda. Vi kan så mycket bättre. Vi trycker nu på rekryteringsknappen för att kunna möta en bättre marknad som vi räknar med kommer gradvis under 2026. Marknaden är fortsatt utmanande, men vi tar affärer och stärker våra kundrelationer trots detta. Ja, och så inom B3 använder vi då Jim Collins bok Good to Great i vårt ledarprogram. Och där plockar jag då citatet som brukar kallas för Stockdale Paradox. Möter brutala fakta men tappa aldrig tro på hur berättelser slutar. Har ni inte läst boken så det har ni säkert gjort allihopa. Läs den igen, den är bra. Så vi håller fast vid disciplinen, vi behåller fokus och vi fortsätter tro på att vi kommer att lyckas och vi är övertygade om det. Så det vill säga, åter till de 3 punkterna för inledning. Vi har en tuff marknad, kanske den tuffaste på väldigt länge. Vi jobbar hårt för att både öka intäkter och sänka kostnader. Och vi är 100% övertygade att vi kommer att lyckas. Och det får då bli slutordet och över till frågor. Ja, vi får passa på att säga tack till er som har skickat in frågor. Det har kommit en del, så jag försöker gruppera dem på lite olika områden. Den första frågan är kopplad till rekrytering som du pratade om, att det är stort fokus på rekrytering framåt. Ja. Kan du nämna några konkreta åtgärder som ingår i det här initiativet? Hur ska B3 lyckas vända den negativa trenden i nettorekrytering? Alltså, vi har haft nu så många tuffa kvartal och månader så våra bolag har blivit lite defensiva, blivit lite osäkra på om de kan anställa och få ut folk. Så det börjar med en mindset att börja tänka positivt, tänka ja, vi kan rekrytera, vi kommer att få ut dem. Vi har blivit för defensiva.
Så det är väldigt mycket mindset från våra dotterbolagsledningar. Sen är det helt enkelt då att lägga mer tid på det. Det finns väldigt mycket talang där ute att rekrytera, men det är inte så att det står 100 i kö, utan det gäller ju att jobba och välja ut de bästa. Vi ska ju bara rekrytera de riktigt bra konsulterna nu när vi har den möjligheten. Så det är mycket jobb helt enkelt och en liten skifte av fokus. Lite grann halvfullt glas fokus än halvtomt då. Så, och så vad vi koncernledningen gör, det är ju helt enkelt vi mäter och följer upp tätare. Det är vad vi gör. Vi har veckovis uppföljning, vilket också naturligtvis påverkar. Du sa att det kanske var lite mer positivt läge nu. Ja. Då är en fråga så här. Hur ser B3 på återhämtningen i marknaden 2026 och vilka tecken ser man då på att bolaget skulle vara fit for growth inför nästa uppgång? Ja, om vi tar den andra delen av frågan först. Är vi fit for growth? Ja, vi har ju anpassat vår kostnadskostym mycket mer effektiva. Vi kommer att kunna leverera högre volymer med precis samma antalet overhead till människor. Så det kommer ju att ge en effekt. Och jag tror den är ganska stor innan vi behöver liksom fylla på med mer overhead-medarbetare. Tecknen vi ser, det är ju som jag sa tidigare, det finns massa positiva tecken, det finns negativa tecken. Olika kunder reagerar på olika sätt. Nu överväger de positiva tecken. Jag tror det är väldigt mycket tro också. Men det börjar med tro. Alltså en förbättrad konjunktur börjar med att fler än jag tror på att marknaden blir bättre. Våra kunder börjar tro på det. Och jag känner att det här skiftet är vi nu. Så vi kan inte garantera det. Men planen är där. Men sen är vi ju naturligtvis, eftersom vi har också sänkt våra kostnadsmassa, så är vi ju mycket mer stabila om den här tillväxten inte skulle komma. Det är inte så att B3, vi kan ju tjäna pengar även utan tillväxt. Det ska jag säga. Men vi ser tecken på bättre marknad, men den är ju fortfarande osäker. Och kopplat till framtida tillväxt, vilken roll spelar Polen och Norge ser du framåt? Ja, Polen då, det har ju varit vår tillväxtmotor många år. Nu har de haft en litet downturn. Jag är helt säker på att de kommer att komma igång igen. De är, som jag nämnde tidigare, de har ett supereffektivt arbetssätt. Jätteduktiga på att sälja. Så de kommer att vara viktiga. Jag tror, och Polen är ju en jättemycket större marknad än Sverige. Så där finns ju stora utrymmen för tillväxt. De är också duktiga på att ta affärer utanför Polen. Så de kommer att vara en väldigt viktig del av B3s framtid. Norge är ju så nytt. Och Norge är en mindre marknad än Sverige förstås. Men här börjar vi med förvärvet av Habberstad då. Ett väldigt duktigt management-konsultbolag. Och de kan växa, men framförallt kan vi plocka in fler B3-expertisbolag in där och bredda vårt erbjudande. Så det kommer att bli också en viktig del av B3 framöver. Men i volym så tror jag att Polen kommer fortfarande vara betydligt större. Då ska vi se. Du har ju pratat lite om det här med större bolag. Att gruppera bolagen till lite större enheter. Ja. Hur kan du se att det har påverkat samarbete och lönsamhet hittills? Kan man se några konkreta resultat av detta? Vi har absolut genom att gruppera bolagen, det vi kallar kluster. Vi har ökat jättemycket i samarbete runt sälj. Tidigare var det lite grann tuber, silos. Man jobbade och man hade sina kunder och man sålde sina konsulter. Nu är det mycket bredare. Man går ut till sin kund och pratar om hela B3s erbjudande. Det har vi en jättestor fördel av. Och man tittar också på beläggningen på ett mer gemensamt sätt. För det kan ju vara ett bolag som har full beläggning och någon har väldigt dålig beläggning. Det gäller ju liksom att hitta helheten där. Så jag tycker det har gett många positiva effekter. Och även då i kostnadssidan då att vi kan vara lite mer effektiva genom att göra så. Men det finns en del kvar att göra, absolut, inom det området. Men vi är på god väg. Om man tittar lite framåt då, nu pratade vi lite om försvaret. Vilka branscher skulle du säga kan vara mest lovande för B3 hittills eller framåt? Ja, jag tror bank och finans, där vi är stark. Det är vårt starka segment. Där finns jättemycket mer att göra. Det är inte så att vi är på alla banker och vi kan göra mer på de stora banker vi är. Där tror jag vi kan bli ännu starkare. Hälso- och sjukvård, absolut. Också ett område som vi är starka men också kan bli ännu starkare. Och sen tror jag bubblaren är just försvaret då. Där kommer vi från ingen marknadsandel egentligen. Men genom att nu
inte bara go with the flow, för än så länge kan vi säga att vi har väl kommit dit för att vi har funnits på rätt plats och ska kunna leverera en konsult. Nu gör vi mer ett strukturerat arbete runt att utveckla försvarsmarknaden. Det är också intressant då att i Norge så är det ju mer fokuserat på försvaret och IT-delen. I Sverige är det mycket mer produktutveckling på Saab, så att det finns ju en crossover där också om vi kan få det här att smitta över varandras områden. Sen då, kopplat till marknadsosäkerheten, hur kan man se att det påverkar prissättning och marginaler? Ja. Eller ser man att det påverkar? Ja, vi har ju haft skittufft med det. Det har ju varit förra året var ju, det skulle jag säga, var då vi hade den stora prispressen. Nu är det fortfarande diskussioner om priser, absolut, men nu ser jag snarare att det är möjligt att höja priserna. Från dåliga nivåer då, ska man tillägga. Men det är snarare en positiv, för oss, positiv trend. Att vi kan efterhand som nya uppdrag, för längre uppdrag, vi kan diskutera prishöjningar då. Så det är åt rätt håll ur vårt perspektiv. Bra, då tror jag att vi har varit igenom de flesta frågorna som har kommit in. Skulle det vara någonting annat som ni vill fråga över så går det självklart jättebra att fortsätta mejla till oss under dagen eller senare. ir@bt.se, så återkommer vi. Så med det så har vi dags att runda av. Tack så mycket för att ni har lyssnat och det har varit kul att vara med och få presentera alla de här kvartalsrapporterna. Det blir ju då utan naturliga skäl min sista. Nästa gång kommer Daniel att hålla det här. Så jag tackar för intresset och ser fram emot mitt nya liv. Vi ses framöver. Ha det bra. Tack för idag. Hej då. Hej då.